från sommarvärmen som det faktiskt är nere i Kalmar. Jag sa det här precis att jag håller på att öppna poolen här på baksidan. Och varmt och gott, 23 grader och det livet leker. Upp till Östersund där Thomas inledde och sa till mig att snön har i alla fall smält. Hej Thomas! Nästan. Jag har någon hög kvar här ute på gräsmattan. Men hej! Ja, det är kontraster det. Ja, men vad härligt. Jättekul att se dig Thomas. Det var ett bra tag sedan, men när du pluggade så sågs vi en hel del. Berätta bara lite kort. Var ska vi börja? Vi börjar med vad du pluggade för någonting. För du läste ju inte direkt VP sådär som många gånger. Nej, det gjorde jag inte. Jag blev antagen till UD. Började 2010. Sen hade jag redan läst någon typ av introduktion till datavetenskap på Mittuniversitetet innan. Så då var jag uppe på ditt kontor med... Och där försvann Thomas, då ska vi se om han kommer tillbaka. Där, du var uppe på mitt kontor sa du, sen så dökts det ut här, men det är sånt som händer. Ja. Jag var uppe på ditt kontor med mössan i hand och lite så här, för jag har bytat till en annan kurs. För jag har redan läst den här på ett annat universitet eller högskola, och då sa du ja. Så då fick jag läsa en JavaScript-kurs. Jag tror den hette Webbteknik 1 eller något sånt. Precis, och det kan man säga i andra delen av 1.0.25 för er som läser den, eller klientbaserad webbprogrammering för er som går i lite... Den har itererat över några gånger, den där kursen. Precis. Precis. Och då minns jag att du frågade det om du trodde att jag hade några förkunskaper så att jag fixade den kursen. Man skulle läsa objektorienterad design och lite sådana saker. Och då ljög jag och sa, ja, det tror jag. För det var jag inte alls säker på att jag hade. Men det gick ju rätt bra i alla fall. Så att jag kom in lite snett. Så efter det så plockade jag lite kurser både från VP och från UD. Det slumpade sig så att jag plockade de kurserna som inte hade någon tenta så att jag slapp det. Du vill den här praktiska skälen som ville korta mycket, tolkar det som... Ja, men lite så, kanske. Ja, precis. Jag för mig att det gick så bra så att jag tror att jag frågade dig året efter om inte du kunde vara amanuens till och med i den kursen. Till och med kursen efter? Ja, det var så till och med. Du fick direkt på det liksom redan i ettan. Ja, direkt på redan ettan var det. Jag hade faktiskt mina egna UD-klasskompisar som amanuens. Ja, men se där. Fantastiskt. Men vad hade du gjort innan du började? För då måste du ha gjort en hel del. Ja, det skulle man kunna ha trott. Jag hade programmerat lite POP och skrivit några sådana saker och lite så. Men jag var ingen bra utvecklare på något sätt. Det skulle jag inte säga. Så det är klart att jag kunde lite syntax och lite sådana saker. Men det är en annan femma. Så att jag tror egentligen jag kom in i den första kursen med en väldigt respekt för plugget på något sätt. Jag vet att när jag gick gymnasiet så var jag kanske inte jättebra på plugget, utan man läste till tentan på bussen på vägen in till skolan på morgonen, och det blev väldigt kämpigt. Så jag var rätt orolig inför att börja på universitet. Nu, jag var rätt gammal när jag började på universitet också. Så att jag hade väldigt respekt in i första kurserna och tog det väldigt på allvar på något sätt. Och så då var det rätt enkelt. Så det gick väldigt snabbt att komma in i det på något sätt. Så passade det kanske då med den här praktiska liksom också. Kanske lite skoltrött kanske sådär då på min teori. Det praktiska passade mig väldigt bra. Så att göra någonting och sen prata om det istället för att läsa och sen försöka tenta av det. Ja, precis. Ja, och så gick du igenom och du plockade, vi ska inte kolla vilka kurser exakt, för du plockade nog lite, gjorde lite smörgåsbord och satte ihop en egen. Jag vet inte ens, har du tagit någon examen? Nu får man ställa dig mot väggen och fråga dig. Nej, jag gjorde B-uppsats. Ja, men du gjorde den i alla fall. Högskoleexamen när det kallas. Ja, men då har du plockat ut den då? Annars nej, är det dags. Nej, det tror jag inte. Det vet jag inte. Gör man det? Nej, precis. Det här är men anledningen till att jag tar upp det är att det börjar närma sig nu, speciellt för er som går i årskurs 2 då, kanske någon tittar i trean också här nu, att det är så fruktansvärt vanligt när vi tittar, vi har ju exjobb till och med som går tillbaka och analyserar, och så tittar man på studenter och så tittar vi hur många som har, så får jag frågan då, ja men hur många var det som tog examen, vad var könsfördelningen? Så ja men visst, förra året var det 100% tjejer, för det var två kvinnor som tog examen, det var de enda som tog examen kanske, för att man helt enkelt är jättedålig på att plocka ut den där, man gör det via LNU.se ska jag säga, och det kan man nog göra även om man har gått för länge sedan på högskolan i Kalmar till exempel, eller i ditt fall då på LNU, så kan man plocka ut examen, gör gärna det. Nu är ju situationen, arbetsmarknaden är ju som den är, det är ju ingen som frågar efter den där examen överhuvudtaget, men jag vill bara påminna om 2008, 2007, 2008, då jobbade jag här också, och då
då var det många som hörde av sig. Den här lågkonjunkturen hade blivit av med jobbet och insåg att shit, jag har ju ingen examen, och när man ska söka så var det lite kärvare. Det kan hända igen. Jag tror ju att det kommer ta många år innan vi upplever det inom vårt yrke, men var lite försiktig. Ta ut examen. Det gäller också dig, Thomas. Det går aldrig för sent. Okej, okay, alltså du går ut då efter 2 år. Vad hamnar du sen? Vad gör du sen? Nej, men jag slutade egentligen efter 2 år för att dels så blev jag och min fru gravid. Och då kände vi att vi ville flytta hem till Östersund, där vi har våra föräldrar och mina föräldrar och sådär. Och sen fick jag jobb i Östersund. Så att då tog vi flyttlasset hem och började jobba på ett företag som heter Streamingbolaget. Hade med strömmad film, sådär. Hade rätt många kunder. Sen kom den, parallellt så växte sig YouTube starkare i den vevan, så det gick inte så jättebra. Men det var ett jättespännande första uppdrag där jag jobbade mycket med POP och serverkonfigurationer och liknande för att avkoda och decoda videospelningar och liveströmningar och så. Så det var kul så länge det varade. Och sen då? Ja, sen vart jag uppsagd. Okej, det gick så dåligt till och med. Så dåligt blev det. Så efter, jag tror att det var efter ett och ett halvt år ungefär, så blev jag uppsagd och hade lite ångest, lite panik så där. Man blir uppsagd, kommer hem, ringer ett telefonsamtal och har ett jobberbjudande samma kväll. Så där. Så det, då kändes det som att man hade valt rätt bransch. Ja, vad skönt. Så det var jag på ett annat produktbolag där jag satt som utvecklare och gjorde integrationer med affärssystem. Byggde någon webbshops-implementationslösning direkt mot affärssystemet så att det skulle vara enkel koppling. Och då hade jag helt plötsligt blivit .NET-utvecklare. Och det var aldrig planen när jag pluggade, utan jag höll mig så långt bort från Microsoft som möjligt. Så jag läste bara POP-kurser och JavaScript-kurser på LNU så under utbildningen. Men det gick rätt snabbt att lära sig ett nytt språk. Så att det är bara ett annat syntax. Så det är samma problemlösningstänk någonstans. Precis. Ja, det var kanske på den tiden du pluggade då, ska man väl säga. Då var ju, det var ett lite annat Microsoft också. Alltså då var det mer proprietärt och sådär. Nu har ju, tycker jag, nästan Microsoft i mångt och mycket gå i bräschen för open source och sådär. Så att det har verkligen blivit annorlunda. .NET Core är jättespännande, tycker jag. Där har de verkligen träffat rätt. Och sen hoppade jag över till ett jättelitet konsultbolag där vi satt och utvecklade en plattform för ett bemanningsföretag i Stockholm som bokade hyreläkare och stafettsjuksköterskor, som var verkligen en... Där hade jag haft nytta av de utbildningarna som var på LNU i .NET, för det var ett gammalt webbforms-projekt som några utvecklare i Mellanöstern eller sånt utvecklat från första början som vi satt och förvaltade. Så det var ett väldigt... Väldigt legacy-projekt kan man säga. Ja, just det. Lärde mig väldigt mycket om att jobba i legacy-kod under de åren. Hur är det? För att det är också verkligt. Många vill ju komma ut om man vill jobba med de nyaste ramverken och sådär. Men verkligheten ser ut att det finns ju mycket legacy-system där ute. Hur var det? Nej, men jag har på något sätt under den här tiden insett att mina styrkor kanske just ligger i att gräva i gammal kod. Någonstans. Jag är rätt bra på det. Jag tycker det är spännande att få en gammal kodbas, få en uppgift, lös det och verkligen få sätta sig in, sätta breakpoints, debugga, se hur flödena går igenom appen och vart saker och ting tar vägen. Så att jag tänker att det är lite som ett detektivarbete. Jag tycker det är rätt roligt. Och så hela tiden kunna lämna koden i ett bättre skick än man hittar den. Så man hela tiden känner att man gör progress på något sätt i gammal kodbas, tycker jag är väldigt, väldigt spännande. Jag kan å andra sidan ha svårt för när någon sätter mig, bygg det här, och så har man ingenting att utgå ifrån. Då får jag lite panik och tänker... Vad ska man börja? Vad är det som är kvar? Så att jag tycker det är, jag passar bättre i, på något sätt, i ett legacy-system, tror jag. När man får... Ja. Är du kvar där fortfarande? Eller har Nej, det är inte. För 2 år sedan, så, ett och ett halvt, ja, 2 snart, så bytte jag till Cygni, som är en konsultbyrå som finns i 200 anställda i Sverige. Som har haft enda fokus att vara den bästa arbetsgivaren. Det är som tagline på något sätt. Jag har varit med i Great Place to Work, som en sån arbetsgivarundersökning. Jag har vunnit den både i Sverige och Europa flera gånger. Så det är verkligen...
verkligen lyckats med det. Och det är, väl lite hett också bland it, alltså de här konsultbyråerna. Jag känner till flera där. Jag misstänker att Consid har varit med också och försöker tävla om det här. Och det finns många andra konsultföretag som också vill in och liksom... Är det branschen, alltså att det är så man måste bjuda till som arbetsgivare? Ja, men jag tror att det är det. Det är väldigt konkurrensutsatt. Vi får bra utvecklare, men många som vill ha oss. Alltså det är ju den typen av marknad just nu. Och då är det klart att konkurrera med att vara en väldigt bra arbetsgivare är ju ett sätt att få tag på bra utvecklare. Precis. Så det tror jag verkligen att det är. Ja. Och där är du kvar idag? Där är jag kvar idag. Jag hunnit med rätt många uppdrag på de här åren. Jag har suttit med Cellbeth, med Alcell och nu sitter jag med Iniro. Ja. Och där sitter jag med en GoStack och JavaScript. Så det är lite spännande. Oj, ja. Ja, men kul att få testa på lite olika. Och det kan ju faktiskt vara en... Jag tror, nu minns jag inte om vi har pratat med dig om någon av gästerna här, men just det här som första jobb, att jobba på ett konsultföretag kanske inte är helt jättedumt heller, eftersom man kanske får träffa på många olika olika arbetsgivare på olika sätt och sådär. Ja, men så är det verkligen. Alltså, programmeringsspråk är egentligen bara ett syntax för att lösa en uppgift på något sätt. Så att testa många olika programmeringsspråk för att lösa samma typer av uppgifter gör att man blir väldigt bred i någon typ av teknisk kompetens som är rätt uppskattat. Mm. Hur ser en dag ut för dig då? Nej, men en dag för mig ser ut att jag vaknar, alarmet ringer 6, sen skjutsar jag barn på dagis och skola. Och nu i coronatiden så åker jag tillbaka hem då, så sätter jag mig framför datorn. Sen på förmiddagar är det rätt mycket stand-up-möten och sådana saker. Jag fungerar lite grann som någon form av Scrum Master nu också. Så då blir det något extra möte på grund av det. Och sen försöker jag hålla eftermiddagarna lite fritt för eget kodande. Så avverkar man mötena på förmiddagen, äter lunch och så kan man grotta ner sig något problem och skriva kod eller vad man ska göra. Och sen slutar jag och sen har jag väl något politiskt möte eller något sånt på kvällen eller gör någonting så. Och så lägger barn och går lägga sig. Det är väl... Ja. Och politiken är ju någonting som, du är politiskt aktiv. Det är jag, men jag sitter i kommunfullmäktige och kultur- och fritidsnämnden för Miljöpartiet i Östersund. Ja, och vi har ju bjudit in skolplattformen, var ju här, eller öppna skolplattformen ska jag säga. Ja, pratade det. Och, ja, och det har varit många diskussioner i lite så här fikagrupper vi har haft och så där kring just det här med upphandlingar och politiker då som man inte tycker förstår användarnas behov, förstår inte hur IT-projekt fungerar och så vidare. Och så här kommer du liksom med den här erfarenheten av den branschen och också jobba i politiken. Är det vanligt eller är det ovanligt med liksom, om vi ska kalla det i politiken sådär? Nej, men det är väl lika vanligt med utvecklare i politiken som utvecklare i samhället. Det är väl det som är själva poängen med politiken i Sverige, att vi ska ha politikerna ska vara någon slags ett genomsnitt av samhället. Att man ska representera sina väljare på något sätt. Sen tycker jag vi har kommit ifrån det lite grann med att vi har alldeles för många som är proffspolitiker. Som inte har gjort någonting annat än varit politiker hela livet. Det är klart att det blir det svårare. Men jag tror att på kommunal och regional nivå, speciellt kanske på sådana ställen som Östersund och liknande, där är det rätt många olika yrken som samsas och är fritidspolitiker. Så där tror jag inte det är samma sak. Men jag kan tänka mig att i större städer, Stockholm eller på nationell nivå, där finns det mer proffspolitiker som kanske inte har den bakgrunden att ha ett yrke med sig in i det på samma sätt. Hur funkar det? Liksom sitter där och så kommer upp någon fråga som berör liksom hur man ska lösa något IT-system eller hur någon liksom, jag vet inte riktigt, jag har inte varit politiskt engagerad på den nivån, men det kommer upp på något kommunfullmäktige där eller någon liksom, och så tittar alla då lite på dig då så här att bara, men Thomas, nu det här är din, det här får du ta liksom, det är du som kan det. Men det är ju svårt samtidigt, alltså jag kan tycka det är svårt att ha för mycket kompetens inom ett område också, för vi som politiker ska ju inte säga hur något ska lösas. Det har vi ju anställda experter, tjänstemän som ska göra. Så problemet blir ju någonstans när politikerna går in och petar för mycket i själva sakfrågor. Jag vet att vi kommunfullmäktige för något år sedan innan jag kom in riktigt tog något beslut om att alla kommunens mjukvaror skulle vara open source.
På ett sätt kan det kännas jättebra, men jag misstänker att det kan bli problematiskt också. Ja, men det kan bli och där det blir säkert någon skrivning i största möjliga mån eller något annat fint politikers språk. Men där tycker jag politiken inne petar för mycket i själva sakfrågan. Så det är svårt det där också. Man måste hålla en balans där man ser vilken roll man har som politiker, vilken roll man har som expert i de områdena. Och förutom politiken, jag har sett, eftersom jag följer dig på Facebook så tror jag fått lite uppdateringar så här, att du står på en scen ibland, berätta. Ja, men jag deltar i en improvisationsteatergrupp med min fru här i Östersund. Och sen är jag aktiv på den politiska sidan av amatörteatern också. Jag är ordförande av Amatörteaterns riksförbund. Så att jag försöker hjälpa till att bygga upp amatörteatern i Sverige så här, på något sätt. Mm. Så att jag gillar att ha många strängar på min lyra. Ja. Och då det blir en väldigt ledande fråga här kanske, men man kan säga att det har nästan diskuterats lite, ett tema som har bollat lite fram och tillbaka där vi har sett olika synpunkter. Ska man jobba med sin hobby? I ditt fall så handlar det om att du har ju så många hobbys då, och jobba med en av dem här, eller hur ser det ut? Jag hade ju en plan om att jag skulle bli skådespelare. Efter att ha sökt scenskolan 12-13 gånger så insåg jag att scenskolan inte förstod min storhet och att jag kanske var tvungen att göra något annat. Och då var mitt andrahandsval, om man ska säga. Det var utveckling, programmering. Och lite för att där jag får utlopp för ungefär samma typ av kreativitet när jag utvecklar som när man står på en scen. Det är fortfarande ett väldigt kreativt yrke. Så att jag tror att de två hänger mer ihop än man kanske skulle kunna tro. Alltså kulturella, den typen av estetiska yrken och utveckling. Jag tror att det är inte jättestor skillnad. Nej. Vad skulle du benämna dig som? Är du full stack developer? vad ligger du på den där? Är det allt i allo? Eller är det mer nu Scrum Master som kanske, eller mer projektledarroller du går in i? Nej, men jag skulle säga att jag är en full stack utvecklare. Det tror jag. Sen Scrum Master-biten är någonting jag gärna kikar mer på, men inte på bekostnad av full stack kompetens. Jag vill fortfarande ha tid att koda. Jag vill inte sitta möten hela tiden. Nej, nej. Vad gör man som Scrum Master mer specifikt? Så? Nej, men Scrum Master handlar egentligen om att ta bort problem för utvecklarna. Att se till så att utvecklarna bara kan borra ner huvudet och göra det de är bäst på. Det skulle jag säga att det är den absolut viktigaste rollen för en Scrum Master. Kontakt med andra team och så här och liksom styra ihop när det behövs tillgång till något API. Se vad finns det för hinder, hur kan jag avhjälpa dem, vad behövs för hjälp för att avhjälpa det, behöver vi ta något möte, se till så att man planerar sådana saker, håller i vissa typer av tekniska möten och så. Scrum Master kan ju vara jättemycket. Scrum är ju en sån här utopi som ingen någonsin uppnår och ingen någonsin ska uppnå. Alltså ren Scrum är omöjligt skulle jag säga. Sen finns det många bra russin i den kakan som man kan ta och plocka. Hur stor är era team? Ja, alltså, på Inido ser det väldigt olika ut. De är väldigt projektbaserade på något sätt. Både kortare, några veckors projekt och längre projekt, så sätter de ihop team utifrån hur det ser ut. Så just nu är vi tre i det teamet som jag jobbar i. Men det är ett projekt som ska vara klart om bara några veckor. Så att det är... Så det ser nog väldigt olika ut. Ja. Du har ju säkert då, eftersom du har varit med i branschen nu i ett antal år, träffat på nyutexade och kanske fått i team och sådär. Vad är din bild när man kommer från universitetet? Finns det grejer du saknar generellt? Sådär, det upplevde jag också när jag kom ut från... Man kommer där och har gjort klart utbildningen. För min del gick det ju väldigt bra utbildningen. Så jag kände att jag kan det här. Jag är bäst på allt. Och så kommer man till första arbetsgivaren och så får man uppgiften och inser man att det är inte alls det. Så jag tror att kommer man ut från utbildningen med dels en bred grund och sen en nyfikenhet och vilja att lära sig mer. Ett teknikdriv någonstans, så klarar man sig väldigt, väldigt, väldigt långt. Det är ingen som förväntas att en nyexad utvecklare ska kunna allting. Utan det man förväntar sig är att det ska finnas en bred grund att stå på och sen möjlighet att bygga på den och en vilja att bygga på den. Det tror jag. Ja, men det låter väl vettigt. När man pluggar nu som student här, kommer du ihåg några råd? Vad tycker du? Vad ska man...
Är det någonting man ska, som du har tänkt tillbaka på din tid som student, att bara shit, det där skulle jag liksom anammat mer, eller jag skulle fokuserat på det här, eller jag skulle skitit i mina betyg och så skulle jag fått för att binda kontakter, eller vad är liksom. Nej, men jag var väldigt nöjd med min studietid. Jag tog det på allvar. Jag hade roligt. Alltså jag såg det som ett jobb på något sätt. Jag hade ju jobbat i flera år innan jag började plugga. Så att jag såg det som ett 8-17 jobb eller vad man ska säga. Så att jag klev upp och satt mig vid datorn och gjorde mina grejer. Och när man kommer in i den lunken på något sätt i utbildningen, så att man inte har de här kurvorna, nej, men nu är det lugnt, nu gör jag ingenting, och så blir det jättestressigt inför en arbetsuppgift ska in sådär. Så tror jag, kan man se det någonstans som ett arbete, så tror jag man har hälften vunnet. Jag tror man får mer fritid över också i alla fall. Jag hade väldigt roligt, men jag fick allting gjort som jag skulle göra inom god tid. Så att det... Hur är Östersund som IT-stad? Men Östersund som IT-stad är rätt bra. Vi har väldigt många konsultbolag här nu, och kanske några färre produktbolag. Men det finns absolut mer. Ofta, det märker man en liten trend, så att det startar ett nytt konsultbolag i Östersund, eller ett befintligt konsultbolag kommer hit och kommer ut och står på stora trumman att inom 3 år ska vi ha 30 anställda. Och efter 3 år så har de 8-10 anställda, för det finns inte 30 att anställa i Östersund. Så att den stora utmaningen som vi har här, det är ju att få hit kompetenta utvecklare. Det finns, vi har, vi ska inte säga, men det finns ett projekt här som heter Jämtland Calling som är rätt intressant. Det tycker jag, är man sugen på att börja jobba i Östersund så ska man kika på det. Jag vet inte när de ska köra nästa gång, men de har tagit hit X antal, 10-12 utvecklare som får komma hit 3 dagar, uppleva Jämtland, gå på topptur, träffa potentiella arbetsgivare, och sådär, och sitta och prata om hur möjligheten skulle se ut. Och så man försöker matcha de som kanske är intresserade att flytta hit med potentiella arbetsgivare här och så. Så det kan jag verkligen rekommenderas. Ja. Och jag tänker hela den här situationen vi har gått igenom nu under det här året måste ju spela städer som Östersund i liksom rakt perfekt liksom. För helt plötsligt så börjar man upptäcka de här andra värdena. Och jag kan tänka mig att Östersund är alltså att man profilerar sig mycket på friluftslivet, närheten till natur, skidåkning, vattnet finns ju där nära också. Men, men, så är det alltså, verkligen. Och vi på Cygne här i Östersund har vi verkligen från början tänkt remote. Vi har ju väldigt mycket remote-uppdrag. Remote-uppdrag och myndigheter, väldigt mycket myndigheter i Östersund också. Ja, just det. Ja, precis. Det är ju samma som för Kalmars del, att man flyttar ju ut mycket strategiskt myndigheter ut på Ja, de här precis. mindre städerna för att inte koncentrera allt i Stockholm. Jag skulle säga att för oss på Cygni så är det nog hälften hälften. Hälften sitter på remote-uppdrag och hälften sitter på en myndighet. Så att vi har ju blivit rätt duktiga på remote-bitarna. Så för oss var ju steget till corona att sitta hemma var ju relativt litet. Ja, Så. precis. Och jag misstänker, som sagt, ni söker alltid folk, så att jag misstänker att om jag ger dina kontaktuppgifter här på något sätt så kan man alltid kontakta dig om man är intresserad av Östersund. Absolut, det löser Nu, vi. ja, vi kanske till och med, nu kan jag vara lite dåligt påläst här, det är mycket möjligt att vi har ett gäng som sitter i Östersund, då får ni höra av er till mig, för det har jag missat i så fall. För jag brukar ju prata med dem, jag har inte hunnit prata med alla och jag kan ha glömt om det var någon som sa, fasen det är någon, det ringer en klocka att jag ändå har pratat med någon från Östersund här nu. Nu får jag be om ursäkt för dig som jag nog pratade med om Östersund för inte så länge sedan. Men ni har Ja. alla på distans nu, måste det bli. Det måste bli Ja. jättemånga. Ja. Ja. Och det är ju lite synd för alla er då som, alltså de studenter som nu har sökt in till campus förra året. Och räkna med det här campuslivet, campuspulsen, nu vi har det fint nytt universitet Ja, nere jag hörde det. i hamnen och sådär. Och det är liksom, allt låg liksom rätt där för att det skulle bli jättehärligt. Och sen så får man sitta hemma kanske ensam i en studentlägenhet. Det är ingen rolig situation egentligen. Så att, jag hoppas verkligen att vi kan få igång campuset här till hösten nu då. Så att även ni som går i tvåan då till hösten får känna på campuslivet och en riktig nollning kanske och så här. För det är något speciellt med det där faktiskt. Var du med på nollningen?
Nej, det var inte. Jag var i Tunisien på bröllopsresa då. Jag missade det. Jaha, just det. Ja, ja. Jag har aldrig varit speciellt förtjust i den typen av aktiviteter heller, så jag hade nog hoppat över den i alla fall. Ja, okej. Ja, okej. Ja, jag var med på båda mina nollningar. Jag hade två nollningar. Ja. Jag tycker det är riktigt härlig tid. Men sen, visst är man lite, ju äldre man blir också när man börjar så känner man sig kanske lite mer som att man står över det där. Men, då ska vi se. Vad är det, är det någonting vi inte har pratat om här som vi borde prata om, tycker du? Det finns ju mycket som helst att prata om, eller? Ja, det gör ju det. Vi ska inte gå in på kod specifikt, tänker jag, utan vi håller det på lite högre nivå. Annars hade vi nog kunnat sitta kvar ett tag. Men det tänker jag redan när jag gick utbildningen där 2010. Det börjar kännas som en evighet sen. Så tycker jag den mixen mellan både distans och campusstudent. Jag tycker de tillfällen när vi gjorde saker tillsammans var väldigt roligt och givande. Jag skulle tänka mig att det kanske redan har blivit mer så, men att det även kommer bli så efter corona också, att det kommer bli ännu mer mixat. Absolut, vi tänker väldigt mycket på det just nu. Vi har faktiskt sagt att vi ska nog inte gå tillbaka och ha de här klassiska föreläsningarna längre. Alltså, det tillför inte speciellt mycket att stå och mässa i en föreläsningssal, utan vi kommer nog jobba väldigt mycket med inspelat material, och sen kommer vi att ha andra typer av aktiviteter där vi kanske inte alltid streamar ut heller, utan vi kanske bara träffas i ett Zoom-room och så, jaha, vad ska vi göra idag? Vad har ni problem med? Ja, men vi tittar på det här, vi sätter oss och kodar, vi testar liksom och ser, vi kommer framåt. Så det kommer nog bli lite annorlunda på många sätt, och förhoppningsvis så till det bättre. Alltså det är ju som de säger, att digitaliseringen har tagit tre steg, eller tre år, liksom gjort tre år på ett år. Det var det tvungen. Ja, precis. Och det gör ju också att, jag menar, företag som är till där, ni kommer ju, misstänker jag, ha... Om ni inte hade mycket uppdrag tidigare så kommer det ju att vara ännu mer nu när liksom, jag vet inte om ni redan har känt av det, att alla börjar tänka liksom, oj, vi måste digitalisera det här, oj, vi måste göra det här. Ja, men det gör vi då, absolut. Det gör ju alla våra konsulter arbetar just nu. Vi har ju ingen som sitter på bänken. Nej. Så, utan det är verkligen, det är full beläggning. Och det är jätteroligt. När corona slog till jobbade jag på Selbes, och de drog ju direkt i handbromsen och gjorde så med alla konsulter och allting sådär. Så där blev jag utan uppdrag, men det tog ju bara någon vecka förrän det lossnade igen, och folk konstaterade väl att nej, men vi behöver fortsätta jobba med digitalisering och utveckling i alla fall. Vi kan inte bara pausa det. Nej, precis. Rebecka här startade ju en trend lite med att vi pratade lön ganska öppet. Nu jag ska inte fråga dig vad du har i lön, men jag tänkte fråga så här ändå. Nu har du ju ändå ett antal år i branschen här. Hur ser det ut i Öresund generellt? Vad skulle du säga om man kommer, om man Östersund, går in på Östersund, vad sa jag? Öresund. Ja, nu tänkte jag på Rebecka nere i, ja, just det. I Östersund, från Öresund till Östersund. Hur ser det ut liksom om vi tar en junior, man kommer fräsch från universitetet, sen upp till kanske någon form av seniorroll efter 10 år. Vad har vi för spann ungefär? Det var ju så länge sedan jag var junior nu, men jag kan tänka mig att en juniorutvecklare kanske kommer in runt 30, skulle jag kunna, kanske under också. Löneläget här är ju generellt lägre än i storstadsregioner när man kommer söderut. Men villapriserna är misstänkliga i lägre också. Jag köpte det här huset för 1,5 miljoner, så det var ju trevligt. Precis. Det finns förmåner också. Men det är klart att det är lite lägre. Ja, så man går runt 30. Ja, men det tror jag, och det stämmer väldigt väl med min bild i Kalmar. Där jag brukar säga någonstans mellan 28 och 35. Det beror väldigt, väldigt mycket på också. Person till person såklart, ja, vilket jobb och sådär. Men, ja. Men sen tror jag att spridningen blir större och större ju närmare senioritet och över det man kommer. Ja. Jag tror att en seniorutvecklare kanske ligger någonstans runt 40-60, kan jag tänka. Precis. Hur ofta man har bytt jobb och vad man sysslar med. Ja, precis. Och vilka typ av uppdrag man tar internt. Om man bara vill sitta med sitt, eller om man också kan tänka sig att gå in i många projekt och sådär. Det är klart att det påverkar som vanligt. Ja. Ja, men jag tror att Kalmar och Östersund är ganska synkade där. Jag tror att det är nog ganska likt. Och det är väl, Östersund är lite större än Kalmar till och med. Vi är 70 000 här ish.
Vet inte, ja, 63 000 tror jag det är. Ja, men då är det nog men relativt lika i alla fall. Ja. Då. Ja. Och det finns ju också Mittuniversitetet där i Östersund. Vi har ju haft många lärare från datautbildningen där som var nere hos oss och träffat dem och sådär. Väldigt trevligt gäng och sådär. Högt förtroende för det. Jag hoppas att de utbildningarna finns kvar, för det var några år sedan och jag vet att det var lite mot Sundsvall och sådär, om det skulle finnas på båda orter. Och så. De bollar ju de utbildningarna lite grann runt orterna på något sätt. Men de har ju någon informatikutbildning kvar i alla fall, vet jag, och lite sånt. Ja, för det brukar ju vara viktigt för den här typen av konsultföretag också att kunna rekrytera också direkt. Ja, men det är jätteviktigt att vi har den rekryteringsbasen här eftersom, så att det är det verkligen. Ja. Thomas, vill du skicka med någonting till de här studenterna nu? Du har ju redan gett lite tips på vad de ska göra under studietiden och så, men har du några slutord, någonting du skulle liksom vilja skicka med dem? Nej, men det viktiga är att ha roligt, tror jag. Alltså, det gäller väl alla yrken som jag väljer, alltså, att försöka hitta det roliga och lusten i det. Mm. Och det finns mycket lust och mycket roligt att göra inom programmering, så då har man gjort rätt val. Ja, och så var inte rädd för att testa nya saker. Det tror jag är jätteviktigt. Ja. Toppen, Thomas. Det har varit jättekul att prata med dig. Det var många år sedan vi såg så här, men det känns som att det var igår. Men jättekul. Jag hoppas att någon gång framöver att vi får höra av dig igen på ett eller annat sätt. Kanske jag söker upp dig om ytterligare några år, så får vi se vad som har hänt sen nu då. Ha en trevlig snösmältningsdag eller regndag eller hur det var där uppe nu. Ja, det är lite mulet. Vi hörs. Ha det gott. Hej då.